heter du? Jag heter Tim Larsson. Vad tänker du köra för oss idag då? As long as you love me, Justin Bieber. Okej. Okay. We're under pressure. 7 billion people in the world trying to fit in. Keep it together. Smile on your face even though your heart is frowning. But hey now, you know girl, we both know it's a cruel world. But I will take my chance, yeah. As long as you love me, we could be starving, we could be homeless, we could be broke. As long as you love me, I'll be your platinum, I'll be your silver, and I'll be your gold. As long as you la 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 love me. As long as you love me. Tack, för jag bara, alltså, nu bryter jag in här. Du sjunger, jag har svårt att avgöra om du sjunger. Du sjunger bra, du kan sjunga. Men alltså, ditt scenspråk, det är som, det, vet jag, det är ju rakt av något annat som jag har sett. Nej, men det är så alla ser ut som håller på med alltså, det är Erik här, Sade, allt, det Erik Sade, ja, det är, alla. Ja. Jag kände bara, du sjunger bra, men jag kände bara att det var inte något eget scenuttryck. Kan du köra en till låt? Okej. Okay. It's you and me. Moving at the speed of light into eternity. Tonight is the night to join me in the rhythm of ecstasy. Feel the melody and the rhythm of the music around you, around you. I'ma take you there, I'ma take you there. Promise girl, I'm right here baby. We can go anywhere. Jag måste gå på det vi har tagit ut hittills. Och konkurrensen i år bland killarna är väldigt hård, så jag måste tacka nej. Du har en bra sångröst, men det håller inte hela vägen. Okej. Mm. Tack. Tack så jättemycket.